Då ser det att den överskrifta eller rubriken som jag har fått, den drejer sig om språksituationen i Norge. Och det har fått ett papper där det är 7 punkt. Det är det en kan kalla 7 maktpunkt eller på frammanspråk powerpoints. Och det är allt. Naturligtvis är talet 7 inte tillfälligt eller på slump. Det är ett bättre tal än 6 och ett bättre tal än 8. Så därför är det 7 punkt och vi ska gå igenom dig. Det första punkten, alltså rubriken, överskriften är ju vad är det speciella med språksituation i Norge? Jag är säker på att alla vet att språksituation i Norge är ganska speciell. Och hvis det hade varit flera norrmän i salen så ville det ha sagt du Sylfest, det går inte an att förklara språksituation i Norge med 7 punkt på en halvtimme. Men det ger jag naturligtvis. Och då ser jag att det första punkten, det är rätt och slett, det heter 2 skriftvarianter av det samma språket. Och det är själva essensen och det karakteristiska vid språksituationen i Norge. Att historiskt sett så har Norge 2 språk, samisk och norsk. Men det norska språket har 2 skriftvarianter, alltså nynorsk och bokmål. Och nynorsk och bokmål är då inte 2 olika språk. Men det är 2 standardiserade skrivemåter av ett språk. Och då ser det exempel på det. På nynorsk heter det att älska. Och på bokmål heter det att älska. Forskjellen är alltså att nynorsk infinitiv ändar på A, som på svensk. Men bokmålsinfinitiven ändar på E, som på dansk. Så kan vi ta ordet för uenighet. Det heter det på bokmål. På nynorsk heter det usämje. På nynorsk heter det medvit som ord. På bokmål heter det bevissthet. Och det starka verbet drepa heter drepen i particip på nynorsk. På bokmål så går det som svagt. Dreper, drepte, har drept. Och detta är bara för att illustrera, alltså exemplifiera vad forskjellen på de 2 skriftvarianterna egentligen går ut på. Så det går både på det morfologiska när det gäller böjning och ändringar, så är det skillnader. Och det är också skillnader i vokabulär. Och då har jag inte nämnt att 70-80% är faktiskt likt. Men detta är bara exempel på de skillnader som finns. Och som ger att det är 2 olika skriftstandarder. Och det är heller inte tillfälligt att de nynorska formerna i morfologien och i formverket av och till är identiska eller liknar mest på svensk. Mens de bokmålsformerna i böjning och ofta i vokabulär är identiska eller liknar mest på dansk. Det är den enkla framställningen av de 2 skriftvarianterna. Och det ska få lite av historien senare, men detta är faktum per idag. 2 skriftvarianter av 1 skriftspråk. Det finns inte något land i världen som har en slik situation. Att ett och samma språk har 2 officiella standarder. Det är många samfund, många land som har olika språk och olika skriftspråk innanför
rikets gränser. Det är kurant. Svärt vanlig. Men det är kun ett samfund i världen som har funnit på och har två måter att skriva sitt språk på som är officiella. Så om inte normen är speciella på någon annan måte, så är det i alla fall svärt speciella på det viset. Och så kan du ju gissa på den språkvarianten som jag talar här. Vad är det? Det är nynorsk. För du hör att en del av böjningarna är väldigt lika på svensk och på nynorsk. Grett, det var punkt 1. Och det är det viktiga punkten. Punkt 2. Talespråket är prägat av att flertalet snackar dialekt eller dialektpräga. Det är det andra karakteristiska trecket med det norska språksamfundet. Att i Norge så är det ett mindre tal som talar slik som jag ger standardisert. Det är väldigt få som snackar standardisert nynorsk. Det är lite fler som snackar standardisert bokmål. Men flertalet i Norge talar varken nynorsk eller bokmål. De skriver enten nynorsk eller bokmål och så snackar de dialekt eller dialektpräga. Det är den typiska norska språkbrukaren. Och det gör att också när det gäller bruken av dialekt, icke standardiserat tale i samfundet, så skil Norge sig helt klart utifrån andra nordiska land och självsagt andra europeiska land. Det är det vanliga i den norska nationalförsamlingen att representanterna där snackar dialekt. Flertalet gör det. Ett mindretal snackar enten bokmål eller nynorsk. Och vi har ju haft olika finansministrar, för exempel, i Norge, som i alla andra land. Men jag tror de flesta norrmän ville förstå det jag säger nu. Det är ingen fördel när det gäller att ha tillit i det norska folk. Och ha tillit som finansminister. Vid att du snackar ett standardiserat språk. Du nyter, du har kanske mer tillit hvis du snackar dialekt. Och det vill nog vara det motsatte i alla europeiska samfund. Och det som är norrmän i salen vet ju då vem det snackar om. Sigbjørn Jonsen kontra Foss, för exempel, som snackar bokmål, vestkantspråk. Och det är inte för att det ena är Arbeiderpartiet och den andra är högre, men det att snacka hedmarsdialekt ger i utgångspunktet snarare en fördel än en ulempe när du ska framstå med ansvaret för de norska finanser. Slik är det. Då har vi karakteriserat den norska situationen. Två varianter av skrift och stort sett dialektpräga tale. Relativt lite mindre tale snackar standardisert. Och det betyder att i den norska officiella i norska officiella situationer, det kan vara i nationalförsamling, det kan vara på fjernsyn, riksfjernsyn eller riksradio, på föreläsningar på universitet och högskola, så är det vanligt att folk brukar sin dialekt. Tjuk L, Ola, hör du? Du hör tunn L, Ola. I sör så har de blöt konsonanter. De säger gabe och gade, som på dansk. I Västnorge, där jag är ifrån, hvis jag ska ge exempel på min dialekt, så säger jag inte frå, men jag säger frau. Jag säger inte båt, men baut. Jag säger inte fjäll,
Men fjäll, hörde att det är nästan isländsk. Och det är för att islänningarna kom ifrån min fjord. Och för 1000 år sedan och drog rätt över. Sognefjord, Sundfjord och så vidare. Så också efter 1000 år så är det tydliga träck mellan dialekterna i området nord för Bergen där jag är ifrån, där jag är ifrån och dagens isländsk. Då går vi till tredje punkt. Norrmän förstår de andra skandinaviska språka bättre än det svenskar och danskar gör. Och det nyttar inte att gå till Sverige och säga att förklaringen på det är att norrmän är lite mer intelligenta än svenskar. Det går inte. Och det är heller inte sant. Men det är ett faktum. Det är ett faktum att norrmän förstår bäst nabospråka av norrmän, svenskar och danskar. Undersökningen visar att förresten det går tillbaka med nabospråksförståing. Det är väldigt trist. Den visar också att det avgörande för att förstå de andra språken är kanske inte nödvändigtvis språkliga förhåll, men huvudet. Icke uväntat. Hållning, motivation. Det visar sig att folk i Köpenhamn som har Sverige 10 kilometer undan tvärs över brua. De förstår svensk lite dåligare än folk som bor i Århus på Jylland som är långt undan svenska gränsen. There is no other explanation. Det finns ingen annan förklaring än att modus, inställning, mental är en avgörande faktor. Visst du är i Köpenhamn och visst du möter personer som inte snackar Köpenhamn, ja där är inte det normalt, där snackar du engelsk. En person i Köpenhamn är lite inställd på och möta andra som snackar icke köpenhamnsk. På samma måte som en stockholmare kanske räknar med att de som inte snackar stockholmare, de snackar inte normalt. Jag räknar med det kanske relativt sant. Ja. Det har med huvud att göra, icke språket. Motivation, hållning. Och det är också det för att innanför det danska rike så är det ingen som förstår svensk så gott som folk på Färöarna långt ute i Nordsjön. För de är inställda på att förstå andra personer som snackar annorlunda. De har det inpränta i hjärnan. Det var det. Då tar vi punkt 4. Och det är själva huvudpunkten. Variation i det norska språksamfundet. Är det en styrke eller en svaghet? Det är därför att Harriet och de andra har bett mig om att komma hit för att säga lite om akkurat det punktet. Är detta dumskap? Är det tull? Är det idioti av norrmän att ha den situationen där? Eller inte? Det är väldigt enkelt att svara på det spörsmålet. Svaret är ja. Det är en styrke. Svaret är nej. Det är inte en styrke. Med andra ord, svaret är ja och nej. Det kommer an på synsvinkel och det kommer an på vad slags förhåll du lägger vikt på. Det är naturligtvis en styrke i ett samfund. Visst du är upptäcken av tolerans för språkvariation. Att du visar variation i den officiella normeringen av språket. Och visst du också menar att dialekttalet är likvärdig standardtalet, så bör du praktisera det på den måten.
Och det betyder igen att hvis dialekterna ska ha status som likvärdiga talespråk vid sidan av en standardtalespråk, så må du också ha en situation där dialekterna blir brukte i alla sammanhängar i samfundet. Och slik är det alltså i Norge. Hvis du lägger vekt på tolerans, så kallade demokratiska hållningar till språkbruk, så är situationen i Norge upplagt en styrke. Dessutom så är det en styrke när det gäller att förstå andra som talar olikt. När norrmän förstår svensk och dansk bättre än danskarna och svenskarna, så är det som sagt inte något som har med intelligens att göra, men både vår språkhistoria, vår geografi spelar en roll, men också att norrmän är inställt på mentalt att en annan person som öppnar munnen inte snackar likt dig själv. Det är automatik. En norrmän blir rätt och sett överraskad över att möta en annan norrman som snackar likt sig själv. Det, ja väl, det är ju bara folk som bor samman eventuellt. Men när du reser runt i det norska samfundet, så är du rätt och sett vant med att folk snackar olikt. Så när jag tar bussen över fjället, det är en plats där det är en nattcafé, och där är det en ung man som serverar nattmat. Han är naturligtvis svensk. Men det är ingen norrmän som reagerar på att han snackar svensk. Det är ingen forskel på det att snacka tröndersk, alltså från Trondheim, när du är ifrån Telemark som är lite sör i Norge. En norrman tänker inte över det. Det är helt naturligt. Men snackar forskjellig. Och man förstår varandra. Det är det som är poängen. Och det är den faktorn vid sidan av andra faktorer som förklarar att norrmän förstår också dansk och svensk bättre än svenskarna och danskarna. För danskarna och svenskarna bor ju i samfund där det inte är så vanligt med talmålsvariation i det offentliga rum. Och detta är en lång tradition i Norge som går tillbaka till slutet av 1800-talet, då det var bestämt att morsmålslärare i Norge ska inte driva med upplärning i skolan i standardtalet, så kallad riksnorsk. Det ska inte lärarna göra. Men det ger de självsagt och har gjort i Sverige och i Danmark och Island, överallt. Men det är lovfästa i Norge. Att läraren ska rätt och slett stimulera till att eleverna snackar sitt naturliga språk, alltså dialekt, i skolan. Och hvis läraren kommer ifrån, låt oss säga, Oslo, och ska undervisa i Sognefjord, norr för Bergen, där jag är ifrån, så står det också att läraren bör vara uppmärksam på att talemålet till eleverna är annorlunda, och han bör heller tillpassa sitt undervisningsspråk eleverna. Inte omvänt. Men den situation som vi har i Norge har upplagda svagheter. Och svagheten kan summeras upp i ett ord. Normstyrke. Standardiseringsstyrken blir ju inte pulveriserat, men den blir sväckad vid att vi har olika standarder, och det är faktiskt mycket valfridom innanför kvar standard i bokmål och nynorsk. Och i tillägg är det heller inte slik att skriftspråket blir stöttat av för ryggdäckning, ryggstötte från ett utbredd standardtalmål. Det är heller inte situation. Så normkänsla blir nödvändigtvis svagare. Och ett praktiskt spörsmål i våra dagar med mycket invandring av då utlänningar som ska lära norsk, så får de ett extra praktiskt problem med att det finns så många varianter av norsk. Själv om de har lärt bokmål
eller nynorsk när de går på sina norsk kurs och går ut i samfundet, så vill ju flertalet där snacka icke bokmål eller nynorsk. Så det är också ett problem eller en vanske eller en svaghet vid den situation som vi har i Norge. Den politiska och historiska bakgrunden för den situation i Norge, den är kort sagt att då Norge skulle ha igen sitt eget skriftspråk på 1800-talet. Hur ska vi etablera vårt norska skriftspråk igen? Det var spörsmålet. Och så var det inte ett svar, men två svar. Med andra ord, norrmän är tydligtvis inte väldigt duktiga till att bli eniga om en sak. Så det var två standarder, det var två svar. Nynorsken är baserat på talmål stort sett i hela landet, men mindre utöver landet än i byarna. Bokmål är en gradvis förnorsking av dansk skriftspråk. Slik är det. Men det är väldigt många, också i Skandinavien och i Norden, eller som inte är klar över att Norge var det enaste landet i Europa som inte hade sin bibel på morsmål 1900, alltså för 110 år sedan. Då var bibeln framläst dansk, den officiella bibeln. Skriftspråket i mellan 1814 och 1905, då vet jag att jag snackar om svenska union. Då var Norge i den situationen att vi var i kongelig union med Sverige och hade dansk som officiellt språk. Det var inte väldigt mycket att slå sig på bröst av. Den situationen kunde ju inte vara. Men för skamskuld så var det officiella språket inte kallat dansk, men det allmänneliga bokspråk. Och bokspråk är bakgrund för och det moderna ordet bokmål. Visst du tror att Island hade bibeln sin kanske lika sent som Norge, så är inte det sant. Islänningarna, de fick sin bibel allerede några år för 1600-talet på isländsk. Och är det något som har räddat det isländska språket, så är det inte Snorre. Men det är att de hade en framsynt biskop som sörjade för att islänningarna fick bibeln på sitt språk för 1600. Hur är det förhållandet mellan de två skriftvarianterna nu? Det är punkt 6. Idag är situationen den att 85% skriver bokmål som sitt första valg, och cirka 15% skriver nynorsk som sitt första valg. Men alla norrmän som räknar sig som funktionella i norsk skriver både bokmål och nynorsk. Förhållandet var anledes runt 1940. Då var 33% av norrmän nynorsk skrivande primärt. Och då 67% bokmålsskrivande. Och det startade ju vid att på slutet av 1800-talet så var det bara dansk som var skriftspråk. Så var dansken gradvis förnorska. Vi fick det man kan kalla bokmål, riksmål, tidigt på 1900-talet. Men det begynte en del folk att skriva nynorsk på slutet av 1800-talet. Så nynorskprocenten gick ifrån 0 på slutet av 1800-talet till 30-35% i löpet av 40 år. Det var väldigt stigning. Och då var det inte så
rart att en del intellektuella miljö och akademiska miljö i byarna var rädd för att nynorsken skulle gå nästan mot taket. Och att bokmål var bättre igen i Oslo och några byar. Så efter krigen, alltså på 1950-talet och 60-talet, så ökade ju centraliseringen i samhället kraftigt. Alla faktorer i samhällsutvecklingen är egentligen mot nynorskens bruk. Hvis vi tänker på centralisering, urbanisering och så vidare. Och det betyder att nynorskan har gått nedover. Den vart halvert ifrån 1945 till 1975 till 16%. De sista 30 år har nynorsken stort sett legat flatt. Jag är säker på att de få norrmän som är i salen kanske inte vill vara säker på det, men det är ett faktum. Nynorsken har inte gått tillbaka de sista 30 år i talet på brukare. Så nu ser det ut som styrkeförhållandet mellan nynorsk bokmål ligger jämnt. Nynorsken är ju vant till att slåss. På 2000-talet så är det bokmålets tur till också att börja och slåss. För nu har det norska språket i fällesskap en fälles utfordring, liksom dansk och svensk och isländsk och finsk hade, nämligen det globaliserade samhället med bruk av engelsk. Och då är vi inne på punkt 7, det sista punktet, framtiden. Jag borde kanske säga det att den gyllene tiden för att nynorsk bokmål, alltså att nynorsk skulle bli kanske ett större och mer dominerande inslag i skriftspråket, det var runt 1900. Runt 1900 så var det nästan ingen som snackade något annat än dialekt. Det är ett viktigt poäng. Det andra viktiga poänget är att runt 1900 bodde 75% av alla norrmän på landet. Bara 25% bodde i tätstäder eller byar. Då var den sociala situationen i Norge slik att det låg till rätte för det så kallade nynorsk som var dialektbaserat. I 2010 så är det mindre, då kan den bara snu på talla. Då är det 75% som bor i byar minst och 25% på landet. Och det är trots allt en ganska stor del, långt ifrån flertalet, men en ganska mycket större del som nu snackar standardiserat bokmål. Så samhällsutvecklingen är helt klar. Sista punkten, framtiden i tal och skrift, hurleis blir den? Det är också ganska enkelt att säga. Det blir, dialekterna står sig väldigt bra, dialektbruken dominerar stadigväck, men självsagt är det mindre och mindre totalvariation i talemålet i Norge. Med andra ord, dialekterna blir likare kvarandra, själv om de stadigväck existerar för fullt och de kommer att existera i överskådlig framtid. Men det blir så kallad, de som är lingvister här känner uttrycket, nivellering eller harmonisering runt centra i ett land. Så den utvecklingen pågår för fullt. Och så är det ett annat förhåll som när det gäller standardisering är väldigt viktig, nämligen att bokmål nynorsk som standarder, alltså normalt skriftspråk i 2010, är väldigt, väldigt mycket likare kvarandra än i 1910. Då riksmål och landsmål, alltså nynorsk bokmål, begynte. Med andra ord, avstanden mellan de två standarderna 1910 var sån. Nu är avstanden mellan nynorsk bokmål omtrent sån. Och det har varit en het debatt, kanske skulle kalla krig, i Norge om att föra dessa två varianterna samman till ett skriftspråk. Den så kallade samnorsk politiken. Den har mött slik motstånd i speciellt i byarna att
den har blivit lagt på is av Stortinget. Stortinget ivrar för detta lika fram till 1960 och 70, så dabbar det lite av, och runt 2000 så vetog Stortinget explicit att samnorsk politik var inte längre det de skulle bry sig om. Men det som har skett och det som sker är att nu är samnorskpolitiken som politisk mål och aktivt politisk mål, det är lagt till side, men utvecklingen i språkbruken går hela tiden på samma måte mot ett fällespunkt. Slik att viss normen som danska, svenska, finna och islänningar, viss med grejer att upprätthålla våra skriftvarianter 100 år till i Norge. Viss med grejer det och ha det som funktionella skriftvarianter. Då vill bokmål försvinna. Nynorsk vill försvinna. Vi vill få ett fälles standardiserat skriftspråk. Kanske med lite variation och varför de framdeles. Det var det jag skulle säga. Att norrmännen är bäst på att förstå har vi lärt oss. Men när president Vigdis var i Finland för några år sedan, så sa hon att i himlen hade det så välbeställt. De talar det himmelska språket som alla förstår, och det är finlandssvenska. Och jag ville be om din kommentar när det gäller språkförståelse av nordiska språk, och fråga om det ligger någonting i vad president Vigdis då sa. Mm. Om det himmelska språket. Ja. Då vill jag svara kort och svärt subjektivt. För detta drejer sig om subjektiv, alltså personlig värdering. Och jag syns att finlandssvensk är väldigt vackert och väldigt klart och väldigt lätt att förstå. Och det liknar ju också en del på nynorsktalet. Men ellers är det ju slik att i himmelen så snackar de italienska. Änglarna sjunger på italienska. Jag vill citera Gösta Ågren som i en aforism har sagt att i hela världen finns endast ett gemensamt språk som alla människor i hela världen talar, och det är modersmålet. Du har rätt. Ja, on kysymyksiä niin herra Sylvestille. Jag heter alltså Väinö Nilsson. Är från Tana i Finnmark. Och du gav mig en del nyckelord. Den mentala inställningen till språk. Och den var på tur och dö för oss när vi gick på skolan. Så du påminner mig om det här dräpen eller dräpt. Den mentala inställningen till norsk för oss var nästan noll. Och det var ju inställningen från lärarna. Lärarnas inställning till oss och vårt språk. Tror du att det fortsatt förekommer i Norge idag? Det gör det säkert, dessvärre. Och jag må bara be om orsaken för det tidigare generationer har gjort, som jag inte har ansvar för, men jag kan be om orsaken för det. Det har sett mycket som är inte bra i alla våra nordiska land, både i Finland, Sverige och Norge, som vi bör vara lite stolta över. Ja. Och det andra ordet är ju tvanget.
som då också dräper toleransen. Tror du att det fortsatt tror du att det fortsatt föregår det också? Vad för något? Tvang. Tvang. Ja, tvang föregår. Egentligen all läring är tvang. Men du kan godta det eller inte? Ja. Nej, men det är klart det finns språklig intolerans och tvang i Norge. Det vet vi ju alla. Sannsynligtvis finns det dessvärre inte något språksamfund. Större språksamfund globalt. Där det inte också föregår språklig intolerans och språklig tvang. Egentligen. Första frågan är att för finskan ställning i nordiska sammanhang. Tvåspråkigheten existerar ju i Finland bland finlandssvenskar och finnar läser också svenska. Men att få lära finska, kvenska, meänkieli i Sverige och Norge, det, där har man stora brister. Och varför är det så? Varför är det så olik att man ser finskan, svenskan i Finland som resurs, men man ser inte meänkieli, kvenska och finska i Sverige som resurs i undervisning och i storsamhällets sida. Det är det som är frågan. Det är där det här finlandssvenskarnas möjlighet att arbeta i nordisk nivå är större, därför att de kan också finska. En person som är tvåspråklig eller mangespråklig är ju naturligtvis nyttigare i allt internationellt arbete än en person som är enspråklig. Det svaret är givet, det är gitt. Och jag kan inte stå här och förklara kvifor eller när det blir plockat ut personer, alltså det är inte min sak, men det generella svaret är ju gitt. Så är det. Helt upplagt. Jag tänkte att alltså, lärarna för invandrare till Norge, vad uppmanas de att prata? De som undervisar i norsk för invandrare, de snackar nog i undervisningen standardspråk, enten bokmål eller nynorsk. För det bygger ju på texterna. Men problemet är när de som har lärt norsken kommer ut i samhället, i samfunnet, då möter de variation.